Vi är 4 gäddfiskare från Stockholm, Sverige. Det har faktiskt blivit en tradition för oss att varje år åka upp till Norrland. Det är inte minst för gemenskapen mellan grabbarna, härliga naturupplevelser, men framförallt för att fiska grov gädda. Till skillnad från tidigare år så valde vi att ta bilen upp istället för att flyga. Det har ju lett till ganska många fördelar. Dels så kunde vi traila upp en båt också, vilket var rätt trevligt. Och istället för att ha de 28 kilo i bagage så lyckades vi ta med oss 58 kilo var istället. Det ledde ju till att vi hade betydligt mer material och liknande för att vi kunde klara oss ute i naturen också. Allt ifrån kamerautrustning till fiskeutrustning. Och allt som gjorde det nödvändigt för oss att faktiskt ta resan till nya nivåer. Det är 3:e året vi åker upp och man kan väl säga att det har blivit en tradition att åka upp till Norrland. Out in the free, far from reality. Breathe into wide. Out in the free. Spinnfiskare, och för er som inte är lika fisketokiga som oss så innebär att vi fiskar med kastspö. Det är för oss det mest effektiva och absolut roligaste typ av fiske. Vi åkte ju upp på sommaren, men där uppe var det ju fortfarande vår i luften. Och med det så stod ju fisken väldigt grunt. Så vi var tvungna att ta oss igenom väldigt läskiga passage, väldigt grunda passage med stora stenar och så vidare. Och att bara ta sig till fisken, det var en prövning i sig. Och som vi alltid gör när vi kommer till nya platser så slår vi läger och sitter och gafflar lite, snackar lite. Och på menyn så blev det faktiskt allt som oftast ädelfisk, harr och öring som vi hade fångat själva. Som vi brassade på murrikan där och hade det otroligt trevligt i midnattssolen. Och det var fantastiskt att äntligen få vara framme i paradiset där solen aldrig går ner. Out in the free, far from reality. Breathe into wide. Just fiskemässigt så krossar ju Norrland i stort sett allting. Dels för att du kommer in i vikar som är en meter djupa. Det är kristallklart i vattnet. Du kan sätta dig och dricka om du vill göra det. Och om man tittar på bakgrunden då med det så är den ju betydligt trevligare än den ser ut här. Det är ju snötäckta berg, det är skog som aldrig tar slut. Och ovanpå det är ett helt magiskt fiske där det smäller hela tiden. Framförallt de första dagarna hade vi helt oslagbart utfiske. Ja. Det var 2 stycken. Kolla, det är 3 stycken. Det är 3 stycken. Ja, det där hugget är inte dåligt. Och det absolut roligaste sättet att fiska gädda utan tvekan, det är ju med ytbeten och poppers. Du ser hur det smäller till i ytan hela tiden. Och som vi hade det de dagarna, det var ju att det var helt vindstilla. Du såg ju tydligt när plogen kom och samtidigt så hade du i bakgrunden allt från lappugglor, kungsörnar. Det var
alla möjliga olika fåglar och djur som kom på besök. Och det var ju en helt otrolig naturupplevelse samtidigt som man fick uppleva det absolut bästa som finns. Ett helt fantastiskt fiske. Sjukt! Redan andra dagen så ser jag en stor fena sig ut ur vassen. Och jag tar ett kast för att kolla om det är något. Det smäller till direkt. Du skojar med mig? Fan, jag trodde den var död. Den drar hela båten. Ja, det är en till nu. Så jag fattar ju direkt att det är något stort. Och när jag väl får in den så visar det vara en finare pjäs på 125 centimeter. Sjukt. Nej, större. Nej, nu har vi den. En av våra favoritvikar där vi brukar fiska så la sig dimman precis jämsides med båten och man såg aldrig vattnet utan det var precis bara dimman som la sig som ett täcke över hela viken och man såg aldrig sina egna drag utan det var bara vänta tills det plaskade till och så fick man hoppas att det var ett eget drag de högg på. Och ja, det var helt fantastiskt, speciellt i den midnattssolen som vi alltid har där uppe. Resan började nästan för bra. Theos gädda markerade den 200 på 2 dagar. Vilket var helt sjukt för oss. Vi fattade det inte. Det bara exploderade helt enkelt. Resan fortsätter. De 2 följande dagarna började vi märka av en förändring i vädret och även lite längre fram så sjönk temperaturen extremt mycket och vi fick ett väder som påminde mer om vinter snarare än sommar. Vilket gjorde att vi blev helt tagna på pottan. Inte nog med att vädret var helt åt helvete de här dagarna. Det var ju meterhöga vågor och vi skulle ge oss ut på vattnet i alla fall. Och fisket hade ju blivit betydligt sämre. Vi tog oss till de här gamla vikarna där vi hade varit, där vi fick hur mycket fisk som helst. Och vi prövade allt. Ingenting fungerade. Det var katastrof alltså. Trots att jag var lite småsjuk så bestämde vi oss för att åka och campa långt bort från civilisation. Och där vaknade jag upp mitt i natten i tältet och kan inte alls andas. Och då insåg vi, fan det var kris alltså. Där står vi alltså 6 timmar från närmsta vårdcentral och en av våra killar får svårt att andas. Det var riktigt obehagligt. Det var bara att packa in alla utrustning, allt tält i båten och bara brassa hemåt. Och vi kanske inte respekterade alla hastighetslagar men det var det värt för Theo fick faktiskt vård i tid. Ja, det var också krokar i fingrar. Jag fick ju en saftig krok rakt genom tummen. Också här mycket ute i naturen. Det var bara att bita tag i några och låta grabbarna med lite broderlig teamwork leka doktorer och operera ut den här. Det gick ju bra, som tur var. Kom till en punkt där det kändes som att vi knappt landade några gäddor. Vädret såg inte ut att bli bättre. Förhållandena var helt annorlunda med vad de var i början. Vi kom till den punkten att det var dags att tänka om.
Ja, nu var det dags att tänka om. Vi använde ruskvädret och kylan till vår fördel. Vi testade gå lite djupare med jämnare temperaturer. Vi ville ge strömgäddorna ett ärligt försök. Och detta gav framförallt tyngre fisk. Till slut så kom vi till en vändning där jag och Joel får ett dubbelhugg på en 8 respektive 6 kilos gädda. Vi såg grovheten i dem. De var väldigt grova och vi kände att här skulle vi kunna nöta, för här står drömfisken och väntar på oss. Morgonen efter så jag var sjuk så jag stannade hemma. Men grabbarna gav sig ut. Och efter ett par timmar så ringer telefonen. Och Oskar säger, håll i dig. I och med att vi fiskar rätt djupt och där det finns många stora stenar så trodde jag ju att jag satt med en av de här bjässestenarna som Norrland är så känd för. Men rullen skjuter till ganska snabbt och låter som ett skrikande barn. Så att det är ingen snack om saken, det är en stor fisk på. Nu är Joel nervös. Jag har ju fiskat med varandra så pass länge så Joel hojtar till direkt hugg. Och sen så står ju killen där som har fått en stroke. Man förstår ju direkt att nu är det något jävligt på gång. Jag släpper ju mina grejer direkt, plockar fram hoven. Patrik och jag tittar väl lite på varandra och han plockar fram kameran och sen var det igång. Det blåste otroligt mycket så det var väldigt svårt att se var någonstans gäddan var. När fisken till slut i det djupa kommer upp och bryter ytan bland de stora vågorna så ser man en fena som är mer av en hajfena än en gäddfena. Att den var över 10 kilo, det var det faktiskt ingen snack om. Gäddan som lekte med Joel. Det var 20 meter som den drog, Joel fick in 5. Det här hände ju 5-6 gånger. 10 minuter passerade och vi har fortfarande inte sett hela fisken än. Den vill inte sluta dra. Det här var en riktig Rocky Balboa av gäddor. Så att den fortsatte kämpa och för mig blev det jobbigt. Det var nog, jag vågar säga, det är första gången som jag blev fysiskt ansträngd av att fightas med en fisk. Jag var helt slutkörd när fisken till slut kom in mot båten. Redig jävla gaddjävel! Den är så jävligt stor! Precis här vi har gäddan precis framför båten och jag förstår ju direkt det är en chans vi har, annars kommer den här rackaren dra iväg igen. Och det råder inget tvivel om att vi snackar om 10 plus här. Och efter ett gott samarbete mellan mig och Joel så ligger den ju där i bålen. Och det var kramkalas direkt. Alltså jag känner direkt va? Den är så stenad. Åh, vad coolt! Alltså kolla hur tjock den är! Du vet att jag måste få filma den i hoven. Nej då. Han har svalt hela grejen. Hur jag skakar alltså.
svalt hela grejen. Ja, jag fixar det. Okej, Håll den. Jag har ju faktiskt redan haft lyckan att få en gädda på 13 kilo. Större än 13 kilo. Men man såg nästan direkt att den här är nog större faktiskt. Grövre. Ja, Joel sitter ju och han sitter ju bara och skakar där borta. Så jag fick ju sätta mig och operera den här rackaren då. Och så öppnar vi upp den här käften som, ja det var ju bara att plocka ner hela huvudet där i. Fram med tången då och leta efter det där lilla draget som låg där någonstans. Och jag hade ju garanterat blivit intagen som Norrlands bästa kirurg den dagen, för den satt inte så jäkla roligt den där. Sen var det dags för vägning också. Och här var det var ju något sjukt vad vågen bottnade på. Första gången, jag trodde inte på siffrorna och ögonen. Jag var tvungen att börja putsa glasögonen igen och titta på vad vi faktiskt hade att göra med. Gäddan väger alltså närmare 20 kilo än 10 kilo. Se på nu. Kör vi. Jag källa. Där, nu. Vänta, håll. Nej. Är det 16 kilo? 16 kilo! Håll det! 16 kilo! Fan, du måste hålla. Vi håller på 3. 1, 2, 3. Håll. Släpp. Det är 16. Den är på 16 kilo! 16 och 3. Den är ta mig fan på... 16 och 3. Vänta, lugn. Där. Ja, 126. 16 och 3. Tog på 50 grams haspelspö. Årets kamp för mig i alla fall. Mållös. Sannoliken. Den är så jävla stor! Gäddan vägde 16,3 kilo och var över 126 centimeter. Ja, 126 centimeter i längd. Jag 15 plus. Jag är fortfarande mållös. Tittar tillbaka och kan fortfarande inte fatta det. Snyggt. I fiskeväg så är det ju det absolut häftigaste jag varit med om. Och framförallt att se en person bli helt slutkörd av en fisk på det viset. Och det är nog bland det häftigaste jag upplevt i livet också, måste jag ändå säga. Efter det förmodligen sjukaste samtal jag fått så kunde jag inte stanna hemma längre. Det var bara att bita ihop och ta sig ut. Och det är jag glad för. För det var någonting med storgäddorna den dagen. Söten! Nu ser jag alltså en hostig Theo drilla en fisk som är garanterat över 10 kilo. Jag bara, vad fan är det som händer? Det är en 10 kanon, tror du det? Ja, det var ju lite nervigt med tanke på att hållningen var ju sisådär.
Men Kan det vara det sämsta? till slut landade jag en drömfisk. Sämsta honungen någonsin. Yes! Vågade stanna strax under 12 kilo. Och extra kul var att den tog på ett egendesignat drag. Gjort av en av våra sponsorer, Garx. Out in the free, far from reality, healing the mind. Sjukt dag. 2 gäddor över 11 kilo. Helt galet. Ja, resan innefattar ju det sjukaste av fiske jag och grabbarna någonsin har upplevt. Det var det var ju oräkneligt med fisk i antal. Vi var ju ändå där så pass länge. Och vi pratar om fiskar över 10 kilo. Och framförallt då fisk över 15 kilo. Att äntligen få spräcka den gränsen känns så jävla skönt, måste jag säga. Ja, redan nu börjar ju taget inför nästa resa. Men det här blir så sjukt svårslaget. Med tanke på att snittvikten på de 5 största fiskarna låg på 11 kilo. Och vi hade 3 gäddor över 120 centimeter. Vi kan fortfarande inte fatta det. Den här resan kan verkligen sammanfatta lite av allt. Vi har haft sjukt bra fiske, sjukt dåligt fiske. Vi har haft panik och ångest ute på sjön. Vi har kämpat och fångat vår egen mat. Så man kan sammanfatta hela resan med att bara säga att det har varit ett sjukt äventyr. Folk brukar fråga oss, grabbar, vad syftar Norrlands Guld 3 på? Eller Norrlands Guld på överhuvudtaget? Och vi gillar öl, men det syftar inte på ölen i det här fallet. Vi syftar på en resa. En resa där fisken är guldig. Men också just att fisket är ju faktiskt rena rama guldgruvan. Det är ju ett paradis i fiskeväg. Ingen snack.